What you say? That you only meant well, cause you did. What you say? Jason Derulo. That it's all for the best, cause it is. So wrong for so long, only trying to please myself. Girl, I was caught up in her lust when I don't really want no one else. So no, I know I should have treated you better, but me and you were meant to last forever. So let me in, give me another chance to really be your man. 'Cause when the room caved in and the truth came out, I just didn't know what to do. But when I become a star, we'll be living so large. I'd do anything for you. Som avsked från allt jag egentligen var. Sprickor blev hål i fasaden, någonstans emellan var jag. Mosaien, betongen var staden, utan någon egentlig svar. Placerades hela mitt slag, att jag var kom till ett stopp. För jag blir så dum av dig, säg bara till där var du. Visst är väl dumt av mig, men jag blir så blind, jag blir så stum. Jag borde nog blunda mig, de kommer döma mig. Du lär väl lämna stort, och här står jag kvar, för jag blir så. You care.
bara.